halvtimme. Efter dessa rapporter var Lenin fortfarande missnöjd och krävde: "Lägg in mer kraft i terrorn." Man ville omedelbart införa även ett slavlägersystem. I dekretet om den röda terrorn från den 5 september 1918 kan man läsa bland annat: "Sovjetrepubliken måste befria sig från klassfiender genom att isolera dem i koncentrationsläger." Man fick välja, är man med de onda eller med de vanliga? Frimuraren Karl Marx beskrev i sina dikter den värld han drömde om. Om det finns något som förtär, ska jag löpa därigenom, må det förgöra världen. Den värld som ligger mellan mig och avgrunden ska jag slå i stycken. Min bestående förbannelse. Marx hatiska läror användes för att rättfärdiga dessa fasor som drabbade den civiliserade världen från frimurarkommunisterna. År 1919 donerade Lenin gigantiska belopp till Grand Orient för renoveringen av dess byggnad, dess propaganda och annan verksamhet, samtidigt som miljoner ryssar svalt ihjäl. Makthavarna med Lev Trotskij i spetsen såg till att Rysslands framstående poet Sergej Jesenin likviderades. Han hade kallat de nya makthavarna för parasiter och sade i sin dikt Skurkarnas land rent ut att den sovjetiska republiken endast var en bluff, ordet skrivet med latinska bokstäver. Han beskrev också Trotskijs glödande hat mot den ryska kulturen. Trotskij var en cyniker och sadist av värsta slag. Han brukade ofta avrätta sina offer själv. Han mördade sin gisslan på det grymmaste sätt och han lät även döda barn. Gladeligen beordrade han disciplinära avrättningar. Om dessa grymheter finns det gott om handlingar kvar i kommunistpartiets arkiv.
För olydnad avrättades de skyldiga officerarna och deras familjer. Lenins och Trotskijs grymhet och skoningslöshet blev vägledande för hela sovjetmakten. Den röda tidningen, Krasnaja Gazeta, publicerade den 31 augusti 1918 sovjetmaktens främsta mål. Det flyter redan floder av borgerlighetens blod, men mera blod, så mycket som möjligt. Redan under inbördeskriget 1920 började Trotskij utarbeta planer på att militarisera ekonomin, bringa den i samklang med krigskommunismen. Han behövde militariserade slavar. Bönder och arbetare skulle få samma ställning som mobiliserade soldater och bilda arbetsenheter närmast jämförbara med militära förband, arbetsbataljoner, och förses med befälhavare. Varje individ var en arbetets soldat som inte kan vara sin egen herre. Om det kommer order om att han ska förflyttas måste han lyda. Om han vägrar blir han en desertör som straffas, vanligtvis med döden. Trotskij framhöll: vi säger att det inte är sant att tvångsarbete är improduktivt under alla omständigheter och under alla förhållanden. I fabrikerna rådde militär disciplin. Bolsjevikledningen började avrätta strejkande arbetare som desertörer. Andra arresterades. Trotskij ansåg att samtliga revoltörer som krävde tryck- och yttrandefrihet och fackföreningar skulle skjutas som ankor i en sjö eller som hundar. Lenin underströk redan år 1917 att arbetarna inte behövde vare sig frihet, jämlikhet eller broderskap. Tjekisterna hade utnyttjat varje tänkbar förevändning. I staden Bryansk i centrala Ryssland infördes dödsstraff för fylleri. I Vjatka för vistelse utomhus efter klockan 20. I andra områden för stöld. Fångarna fördes till avlivningskällare, fick klä av sig nakna, ställdes mot en vägg och sköts av en liten pistolbeväpnad exekutionspatrull. Detta visades utförligt i Alexander Ragorskins film Tjekisten.